En sak som är lite lurig med bråk och som kan leda till lite missuppfattningar ibland, det är om de olika delarna av en figur är olika stora. Vi ska titta på det här exemplet med de här tre flaggorna. Som ni ser är ju alla tre flaggor uppdelade i tre olika fält var, i olika färger. Och vi ska titta på den röda delen i varje flagga och se hur stor del av den av flaggan som den utgör. Och det är ju så att alla är uppdelade i tre olika delar. Så man skulle spontant kanske tänka att Eritreas flagga här, att den röda delen är en tredjedel. Men det stämmer inte riktigt, för tittar vi lite noga så ser vi att den här triangeln, den röda, den är ju faktiskt större än både den blåa och den gröna. Och då kan vi inte säga att det är en tredjedel. För att när vi pratar om bråk på det sättet, då bygger det på att vi tänker oss att dela upp figuren i lika stora delar. Detsamma gäller ju Filippinernas flagga. Den röda delen här kan vi ju se är ju faktiskt större än till exempel den vita. Den är ju lika stor som den blåa, men större än den vita. Så den utgör inte heller precis en tredjedel, även om den är uppdelad i tre delar. För det måste uppdelas i tre lika delar. Och det ser vi att det är till exempel på Italiens flagga. Så där är det ju väldigt tydligt att den där delen, den röda delen, den är ju en tredjedel. Och där kan vi se att varje del här är ju en tredjedel. Nu var inte den där pennan så bra där på, så vi skriver här nedanför. En tredjedel av den Italiens flagga är röd. Tittar vi här på Eritreas flagga så kan vi faktiskt göra som vi tänker att vi skulle dra ett streck här. Se om det syns i kameran, inte jättebra kanske. Men då kan man ju se faktiskt att den här röda delen, varje sån här röd halva som jag har gjort här, är ju lika stor som motsvarande gröna respektive blå. Och då ser vi verkligen att den röda är ju faktiskt dubbelt så stor som någon av de här. Så här är ju faktiskt halva flaggan röd på Eritrea. Så det där är noga att ha koll på, att om de är uppdelade i lika stora delar, då kan vi prata om till exempel tredjedelar. Men är delarna olika, då kan vi inte dela upp på det sättet.